Hej och varmt välkomna till dagens första folkuppspel. Ja, vill rektorn komma upp och prata? Eller var, nej, Ulrika vill prata. Hej. Vi får lite frågor här, för vi har lite extra gäster här på plats idag. Och vi har en härlig klass här från Rydsgård, Hallenborgsskolan. De har gjort studiebesök här idag, så det här är finalen på deras dag. Ja, jättekul att ha er här och extra kul eftersom att jag alldeles strax ska välkomna upp folkmusiklinjens coolaste pianist på scen. Hon heter Linnea och strax innan jul i år, så, eller förra året är det ju då, så började ryktet spridas här på skolan om att folklinjen skulle få en ny pianist kanske. Och att hon skulle vara jättebra och jättesnäll. Och det var sant. Så när jag kom tillbaka till skolan efter jul så träffade jag Linnea. Och så minns jag att vi hade ett jam ganska tidigt. Där hon satte sig bakom pianot och så sa hon: ja, alltså, jag har inte spelat så mycket folkmusik innan. Och sen så började hon av det vackraste jag någonsin hört. De senaste veckorna så har jag kommit till insikt över att jag och Linnea har ganska mycket gemensamt personlighetsmässigt, och det har varit väldigt roligt att lära känna henne, men det tog lite tid och jag tror att det beror på att vi båda kanske var lite reserverade i början. Men så till slut en dag så frågade hon mig: ska vi inte äta middag? Och så gjorde vi det, och sen så var det bara jättebra därefter. Linnea, hon är en person som på alla sätt är så himla lätt att ha att göra med. Hon är snäll, trevlig, hon sitter gärna i solen med en kopp kaffe. Hon tar gärna med sig frukosten på en cykeltur till åkrarna, som i morse. Det var underbart. Hon ser till att middagen inte blir äten ensam på varsitt rum. Dessutom så är hon då fenomenal på att riva av det mest virtuosa pianokomp till vad man än spelar. Och det ska ni få höra idag. Så det ska bli så himla kul att få spela med Linnea och få höra på vad hon har att bjuda på idag. Så jag ska inte säga så mycket mer, utan en varm applåd för Linnea Gustafsson! Thank you.
var ett litet stycke som jag skrev för några veckor sedan. För jag tyckte att jag hade inte så många låtar i min repertoar som var liksom bara lugna och där det inte hände så mycket. Så då blev det den här. Det känns som att jag har tänkt väldigt länge på vad jag ska säga nu på det här uppspelet. Men jag kan väl bara säga att vägen till det här uppträdandet har varit ganska långt och ganska bittert. Jag har inte varit jättemotiverad till att, vad ska man säga? Jag har bara inte känt den där, gud vad kul det ska bli att spela. Oh, jag bara ser fram emot att alla ska sitta i ett rum och titta på mig när jag gör min grej. Vilket jag önskar att jag gjorde. Och jag har ju vetat om att jag ska spela sedan dag ett ungefär. Jag började här. Men jag har hela tiden tänkt att så här, okej, men det löser sig. Och sen kom påsklovet och så tänkte jag, ja men skitsamma, jag tar väl det sen. Och sen så var det efter påsklovet och då var det 2 veckor kvar. Och så var jag så här, aha, nu kanske jag måste börja planera den här skiten. Men jag tror det mest är för att jag så gärna ville spela mer folkmusik. Men jag har inte haft tid att, vad ska man säga, repa in sånt. Och jag tyckte att det var så svårt att liksom ta mig an den här musiken som jag tycker är så himla fin. Men har liksom känt att det har varit en uppförsbacke. Men så idag så kommer jag bara spela låtar som jag själv har skrivit. Det är väl min safe zone lite grann. Det känns som att det är ofta så jag gör. Istället för att öva in mig på en ny genre så skriver jag låtar som typ är den genren, men inte riktigt. Så det är liksom lite så, ja, en väg emellan. Men ja, det var det. Nu ska jag inte vara bitter och prata mer, utan jag ska spela en låt som jag skrev ungefär 1,5 år sedan. Som heter My Julian. Det är lite svårt det här med logistiken, känner jag. Thank you.
Men jag tyckte att det var väldigt, väldigt fint. Vi ska spela en låt som jag skrev som är inspirerad av en låt som jag fick i läxa av vår lärare Anna-Karin som heter Sparve Lille.
ja, jag kunde inte motivera mig själv till att öva på själva låten, så då blev det att jag skrev en annan låt istället. Men ja, och eftersom jag inte har så mycket fantasi, så fick den heta Lilla Sparv. Så nu ska jag spela det. Thank you.
Det där var lilla sparv. Det kanske är någon som har sett att det är liksom en liten grej här. Här är min krabba som jag tog med mig. Det är min trygga punkt i vardagen. Och jag kände att jag behövde den. Så jag sprang 10 minuter innan jag skulle börja här nu. För att ha den vid min sida. Och det känns bra att den är där faktiskt. Ja, alltså, som sagt, jag var inte så jävla bra förberedd inför det här i min tanke. Så jag valde liksom den här låten idag, att jag skulle spela den här. För ja, så jobbar jag tydligen. Det har orsakat mycket stress, men nu är vi här. Så jag tänkte spela en till låt. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om den egentligen. Jag kanske inte måste säga så mycket. Jag gör inte det faktiskt. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag kände att det var jättesvårt att hitta liksom en bra position. Jag vet inte hur man... Thank you.
kommit fram till min sista låt. Och jag hade som mål att jag skulle ha åtminstone en bandsättning. Och det har jag faktiskt lyckats med. Så jag vill gärna välkomna upp Mika, Fabian och Adam på scen. Och det här är en låt som skrevs i början, precis när jag hade bytt hit från Finhem. Och den handlar väl ganska mycket om den här grejen med att bryta upp sin vardag och börja på ny plats och ja, hitta in i sammanhanget. Och allt det där. Ja, lite så. Ja, det var det jag hade. Nu kan det bli lite starkt, så om ni inte har öronproppar så får ni hålla för öronen och jag tar inte illa upp. Supposed to be aware of everything when I'm not even sure what I should be aware of. There comes a time where you can't even trust your own eye, 'cause all it does is lie. And it happens when you think you got the hang of it, so then you need to see that you have not got the hang of it. To go back to square one again.
Thank you.
Välkommen till dagens andra folkuppspel. Nu ska jag presentera min kära vän Nikolaj. Om ni inte visste det, då har Nikolaj och jag, vi har gått i skolan tillsammans på gymnasiet. Så vi har känt hinanden i väldigt lång tid. Alltså det var kanske sex år sedan vi började på gymnasiet. Och för att vara ärlig, då minns jag inte så mycket från vår tid i gymnasiet. Fast jag kommer ihåg att du hade jättestora dreadlocks. Och kanske vi hade tysk tillsammans. Ja, vi hade tysk tillsammans. Och sen var du med i festkommittén, så du var en av de cool kids i gymnasiet. Liksom. Men det var först efter gymnasiet, när vi båda gick på MGK, att vi lärde varandra att känna. Och den tid efter gymnasiet, det har varit en oförglömlig tid med dig, Nikolaj, och med vores andra kompisar. Och så jag vill säga att du är en snäll och trevlig person, mysig att vara tillsammans med. Fast jag har också upptäckt saker om dig som är väldigt roliga också. Till exempel, då är du en förnuftig och rimlig person, fast man kan övertala dig till att göra vad som helst. Men jag kommer ändå ge exempel på det. En anden grej är att du är spontan som fan. Alltså man vet inte om du är i Aalborg, eller om du er i Aarhus, eller om du er i København, eller om du er i Berlin. Altså, du er overalt på verden. Eller sikkert i din båt til England, eller du har gjort. Og sen gillar du at teste olika saker. Altså du har været, du har jobbet i dagis, du har været tekstforfatter, du købte en båt. Hvad mere? Hvad fanden har jeg skrevet? Du har været model. Og du har været smed også. Og sådan er du. Du er en fan bra vært på at hoste fester i din lægenhed. Og jeg har holdt, eller Nikolaj har holdt jättemange fester i hans lægenhed i Aalborg. Og til slut, da blev det ligesom, at han var tvunget til at være tyst hver et år på min 22. For han ligesom, der var alt for mygget larm i lægenheden. Og hans grænder havde ligesom, hvad hedder det, sprigår i luften, så vi havde danset så mygget. Fast det jeg vil sige med det hele, ligesom. Det er jo bra at være spontan, og det er bra at ligesom teste olika saker, og det er jo ligesom en grej, som jeg tykker er veldig bra for dig. Ligesom. Det er egenskaber, som du kan anvende for hele livet. Og jeg ved, at du jobber hårdt med alt, hvad du gør. Til eksempel har vi set det på barsen, hvor jeg ligesom kom ihåg, at du var ikke så bra i gymnasiet. Ligesom. Men sen efter et år, ligesom, da var du bare, wow! Hur kan du göra det? Så, och det är jättenice att du har hittat din väg inför musiken. Och det respekterar jag. Och det är jättekul. Så jag är glad att vi följdes våra vägar här på skolan. Och vi har följdes på MGK och på gymnasiet också. Så det är nice. Ja. Sen har jeg en lille overraskning til dig. Så jeg vil have alle danskere, som er her, til at komme op på scenen. Sabex. Og vi synger en lille låt for dig.
Är med eller? Ja. Är det med? Ja, tack. Åh, det är thank you.
Tjena! Allihopa! Och välkommen till det där experimentella uppspel. Och tack till Paolo. Jag älskar också dig. Jag tänkte bara lite kort och berätta lite vad det är som händer här. Och det är att jag har puttet en mic upp där på golvet, som ni kan se. Och den mic kommer så hela vägen in här och in i ett lydkort. Och så kommer den in i sådan ett program som heter Synstasia. Och i det program där kan man liksom man kan liksom rita sina egna illustrationer. Man kan liksom programmera olika grejer till den lydfrekvens där liksom kommer in i den där mic. Så jag har liksom programmerat några scener och så avhänger det lite av hur vi liksom spelar och hvordan det liksom kommer till att se ut. Och det är kul. Den här låt vi lige spillede, den var en finskos polska. Den er efter Uline. Og den næste låt vi skal spille er en jeg selv har skrevet. Og ja, der er også lidt illustrations til den. Thank you.
Ja, tack till Gustav och till Elvin. Nu vill jag bjuda upp Linnea. Och nu är det faktiskt redan blivit dags för den sista låt. Jag ska spela. Alltså det är så sjukt lång tid att göra dem där. Ja, tack för att ni kom. den sista låt vi ska spela är en vaskeäkta folkmusikbanger. Det är nämligen Polska efter byskalle. Thank you.